Ja ikväll har jag varit på Kristinestads företagares valpanel. Här var representanter från sammanlagt 4 partier. Lasse G. Åsa Blomstedt och jag var från SFP. Vi diskuterade bland annat om företagsstöden, hur det ska bli lättare att vara företagare och också hur man vill utveckla Sydösterbotten. Sen var lite kärnkraft diskuterades och också om KSSR-processen, hur vi ska lösa den problematiken i framtiden. Och en sak ännu, hur logistiken ska fungera till Sydösterbotten, bland annat Kaskebanan tangerades. Tässä keskusteltiin Suupohjan tulevaisuudessa Kristiinassa yrittäjien tilaisuudessa tällä hetkellä. Ja muuten, sport johtaa 2:40 minuuttia pelattu.